Nu är det dags för mig att rida en lätt A med Totte. Det är bara bedömning A, ingen placering eller någonting. Det är bara att gå nolla helt enkelt. Så det blir jätteskoj kan man ju säga. Nej, men jag har bytt om och jag ska börja gå ner till den stora banan för att kunna gå banan. Så nu är det B-ponusarna så ska jag snart gå banan. Så good timing, så hörs vi när jag tävlar klart. Kör! All right allesammans, så nu har jag tävlat och det gick faktiskt inte alls så bra. Jag är väldigt missnöjd på resultatet eftersom jag red bara en lätt A. Och jag skulle gjort mycket bättre än vad jag gjorde. Men yes, som ni ser så sitter jag och snackar för mig själv. För att ljudet har lagt ner, men det jag säger är att det kändes inte så bra på rundan. Det var ryttarfel. Totte skötte sig elegant tyckte jag, men det var lite ryttarfel säger jag. Så kommer jag faktiskt inte ihåg så mycket mer än vad jag sa. Men det var mycket ryttarfel i ritten liksom som ni såg. Jag sport hittade distanserna på pony och det är bara allmänt svårt liksom. Och det här börjar bli jätte cringe märker jag. Så nu ska jag vilja sluta rekorda här. Så hörs vi där. Där jag har lite ljud. Men nu så ska jag gå och käka lite mat. För att jag är hungrig. Jätte hungrig. Så jag ska gå och äta mat nu. Och Jonathan och de ska rida snart. Så jag ska gå heja på dem. Men sen ska vi gå bada. Så då ser jag med kameran så ni fänger med. Så jag har inget mer att säga så hörs vi senare. Tja! Tjena vlogg. Tjena vlogg. Kan vi heja ljusstyrkan? Nu är det mörkt här fast det är ljust. Vad tycker du om min gear? Gear good. Gear good. Ska du presentera dig? Nej. Nej. Ja, har du något att säga till kameran? Adda Snap, nej du kan ju köra på. Adda Snap, madeleine.sundk. Jävlar, ja. Nej. Ska du vlogga här? Ja. Ringa här. Elias, är du oskuld?
Ja! Jonathan, är du oskuld? Nej. Det är inte. Du är säker? Vad senast jag kolla? Ja. Att folk ringer. Men vi gör så här. Men nu kommer de där med. Men okay. Ja, de får med. Men nu så är vi framme vid bryggan. Och det var här allt hände under SM. Vi körde ner en cykel. Rakt ner i sjön. Och det var fan skit nice. Så nu så ska ni få se lite klipp från det. Så ska vi bada och så återkommer vi sen. Så blir det lite dröna footage och grejer från. Jag har en fråga, hur säger man? För du säger foot ett. Don't you risky boy. Oj. Är det kallt? Helskotta. Du, det är så jävla roligt. Ja, jag lade mina kompisar. Akta fisken! Det är bra, hej! Oj. Kom i en båt där! Fan, det kom i en båt där. RIP, båt. Va? Fick du mer på film? Nej. Va? Nej, ingen vill ha mer. Nej. Filma. Yes, men de har badat och vad har vi gjort? Vi har inte gjort något. Men vi ska dra tillbaka nu. Jonte ska tävla tidigt imorgon. Du ska tävla tidigt imorgon. Jag vet. Så du ska gå och lägga dig. Ja. Behöver du sällskap till frukosten? Nej. Nej, jag får sovmorgon. Följ mig. Vad heter du? Nej, Adda han på Snap, han behöver tjejer. Jag har redan, egentligen. Du har för många. Ja. Nu man ska inte följa mig, man ska följa dig så att du får lite tjejer. Ja, men vi ska börja dra tillbaka nu. Och där, Jonathan cyklar så fint. Ja, han drar nu. Men vi ska snart dra tillbaka. Så det blir kul. Bara. Det är någon konsert där. Jag vet inte vem som spelar. Det är behind the scenes, jag får inte vara. Men jag är här, för jag är gangster. Det är nice. Fisheye, du ser man allt. Där är någon lastbil. Där är konsern. Jag vet inte. Nej. Och sådär allesammans, nu har jag kommit hem och batteriet på kameran dog. Det var därför jag inte kunde filma något mer. Men det enda vi gjorde typ var samma sak som jag hade med på filmen. Vi red liksom runda. Och sen drog vi och bada. Det var typ det enda vi gjorde. Så det var inte så mycket att filma, liksom mer att filma. Men jag var tvungen att säga bara att ni missade inget. Men yes, jag har kommit hem och ska faktiskt börja redigera den här videon. Och jag tänker bara att ni ska få se rundan, sista rundan jag gjorde med Totte.
Så jag tänker att det kommer nu och så ska jag förklara lite runt omkring vad jag tänkte och vad jag tyckte om rundan. Senare så voice crack. Nej, men nu ska ni få kolla på videosnutten så hörs vi snart. Benen in till. Ett till. Kom rakt. Ben, ben, ben. Och där är jag när ni kollar videosnutten här. Och det var bättre igår då. Det var bättre, mycket mycket bättre idag. Vi fick två ner, vilket var väldigt väldigt synd. Men jag har liksom tappat känslan helt med Totte. Så det har inte gått så bra på senaste tiden. Men innan det har det gått väldigt, väldigt super. Och jag kan även meddela, jag har lagt ut bilder på Insta och min mamma också, att Totte är till salu. Som någon är intresserad så kan ni gärna kontakta mig på mailen som finns här nere. Eller på min Insta DM, som min Insta så där nere. Så både min mail och Insta så där nere där ni kan kontakta mig helt enkelt. Som ni är intresserade. Så kontakta. Men nu har jag inget mer att säga. Så jag ska börja redigera videon. Så får han ha hand om er. Så ska jag börja ladda upp på torsdagar och söndagar. Så liksom stay tuned. Så hörs vi. Peace.